Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet på väg mot ledningen nummer 3 Sil Kronos. Tappstart för nummer 6 Picasso Face och 10 Marrakesh HS. Det är ju 3 Sil Kronos. Här kommer nummer 7 Cabades, längre ut också nummer 8 Brianna. Galopp för nummer 1 All Star Boy. Fjärde häst då nummer 4 Blue Velvet. 3 Sil Kronos leder via tredje spår, kommer nummer 8 Brianna. Diskvalificerad nummer 1 All Star Boy, Marcus Waldmüller. Första 500 meterna är en 11,6. In på slutvarvet 3 Sil Kronos, 8 Brianna. Före 4 Blue Velvet och nummer 7 Cabades. I tredje par invändigt finns 2 Lion Eyes. Utvändigt är nummer 5 Shirvanas. Längre ner i andra spår nummer 11 Vermut. Har invändigt nummer 12 My Little Arams. Sedan också nummer 9 Hey Joe. Kilometertiden blev 1:13,2. Då har 2 Lion Eyes galopperat. 3 Sil Kronos leder med 8 Brianna på utsidan, före 4 Blue Velvet, 7 Cabades. Sedan är det nummer 5 Shirvanas och 11 Vermut. Mitt i slutsvängen leder nummer 3 Sil Kronos. Utvändigt finns nummer 8 Brianna. Där bakom 4 Blue Velvet och 7 Cabades. Var i sin rygg nummer 11 Vermut. Först in på upploppet, då galopperar ledande 3 Sil Kronos. 8 Brianna leder, här kommer 7 Cabades, här kommer 11 Vermut. Nummer 8 Brianna leder, längre ut kommer 11 Vermut. Alltid nummer 8 Brianna, nummer 11 Vermut kommer närmare och närmare. 8 Brianna eller nummer 11 Vermut, det är hårt i mål! Lona Larsson, tränare, segerkusken står här, han heter Kenneth Nilsen, grattis. Tack så mycket. Det var hårt i mål. Det var mycket hårt i mål, jag trodde inte jag är 100 fan. Tror du inte? Nej, men det var en skön besked. Du hade ju ett knepigt utgångsläge. Vad säger du om loppet? Ja, men det är helt rätt. Vi var väl inte så optimistiska med det loppet. Jag tycker det var jättebra hästar med i loppet. Men vi fick bara rygg att gå på hela vägen in, så det löste sig. Fick du upp lite segerfeeling då? Jag syns han tog bra igenom sista kurvan och de andra så lite trötta ut, men inte alla var trötta, så det var nära. Gått några fina lopp i år här i Värmöt. Ja, Värmöt den har utvecklats bra. De gör ett bra jobb i Lone och Anders och har jobbat lite tillsammans med Untersteiner, vet jag. Hästen har utvecklats bra. Jag körde den lite för ute och det var inte samma häst som det är nu. Stort grattis. Tack så mycket. Och stort grattis till Ilona som står här. Grattis. Tack ska du ha. Fått vila lite innan. Kommer full form direkt. Ja, det var egentligen mat vi hittade. Inga bra lopp till honom, men därför han fick stå över. Det gjorde inget, verkade som formen fanns där. Ja, nej, han trivs med att ha lite tag mellan loppen, det tror jag. Vad var din känsla där på upploppet? Nej, jag såg ju inte riktigt från din vinkel, men jag vet ju att han går hela vägen in i mål, så att det var roligt. Gjorde ju det. Stort grattis. Tack ska du ha. Ilona Larsson, Kenneth Nilsen, Vermut får avsluta kvällens V5.